Karlsson. Vad fan gör du, Degen? Håller på PO. Nej. No. Nej. Fan, man skakar. Nu är vi tillbaka med en ny video idag. Hände inte vad som helst, eller? Vi har ett svart skåp här i verkstaden. Och vi ska skicka i en Mercedes. Så det här blir spännande, för det här har vi aldrig gjort förut. Så det är Stöffes bil här. Men allting ska vara förberett, säger förra ägaren. Men det brukar de ju, speciellt med D52. Så den här ska ju vara klar då med fästen. Sen sitter det en... Nej, den tog du bort, ja. En Volvo styr... Men de har ju satt en 960 förut, så allt ska ju vara... Ja, precis. Lika. Så fästen och allting är ju färdigt då. Det är ju en liten sug istället bara. Så troligtvis är han ju lika trött som en D24-sug. Men det vet vi inte än. Vi får ringa barngod på FaceTime sen för att förklara. Vi får start på den här ens. För det har vi ingen aning om. Vad tror du? Ingen jävla aning. Det är ju motorvärmarkabel i alla fall. Det är istället för glödstift. Som ni såg så... Eller det har ni kanske inte sett den. Men jag tjackade en hylla, va? Så kör vi lite timelapse här nu. Pips och han ihop. Så här har vi hörnet i garaget. Och vilken jäkla skillnad det vart. Nu har vi en massa grejer där, men det kommer i en annan video. Men den här ska vi försöka göra någonting roligt av. Och den här ska ner i Amazon. Men nu ligger inte allt stäkat på hög liksom. Så nu fick man ju upp allting. Fälgarna där är ju till 850, så de försvinner ju också samtidigt som instrumentbrädan. Men den ska ju bara göras färdig. Och sen som sagt vagnen som aldrig varit använd fast den är använd. Så det här vart ju bra mycket bättre. Hur går det för dig då, magistern? King. Gå king. Det som är synd är att vi kan inte ut och dra ikväll. Eller när han blir klar. Eller det saknas lite. Här är kardan och... Vad heter det för dalställ? Mm. Typ. Annars har vi en jävel vi kan slakta där ute. Nej, 45. Vad är det här? Jag börjar kolla på det här och bara, vad i helvete är det här? Det går stag överallt här. Så det måste ju nästan vara att vi behöver någon Mercedes-spak eller något. Du har grejerna. Jag bara, fy fan. Du är inte en automat där. Jo. Nej. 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 Det var lite oklart. Svetsa det här. Shortshift eller? Det. Vilken ska sitta på vilken då, tror du? Det räcker nog bara på ett sätt, va? Så jävla onödigt invecklat känns det som. Mm. Det är en helt ny värld. Ja, vi får se. God spaken då. Den där har lagt milen. Det gjorde du. Det är riktigt så här Mercedes finish på den här. Oh, ja. Två kontakter där, är det till backlampor eller? Ja, kanske. Säkert. Då är det ju bara en pedal egentligen och vad heter det? Kardan och kopplingspedal. Mm. Eller pedalställ. Vad fan kör man för på kardan på en sån här då? Han är ju jävligt kort, så jag är ju rädd att man får förlängd.
Låda? Ja, nej, kardan. Mm. Tror jag. Om jag får giss. Men är det samma bultdelning på den här som en vanlig medbringare eller? Eller hårdskiva eller vad fan man har? Ingen, jag vet inte, det är en jävla special de har gjort det, tror du? Ja. Vi kanske får blöta ihop en kardan ikväll då. Det ser ut som att de har använt framman på en bakre kardan. Ja. Du har ju en bakre kardan här. Jo, men den är ju sån där fyra på. Jo, men här, just den där knutgar så framåt, det ser ut som att de har använt den där bak. Om du kollar in här. Jag tryckte i splinesen där. Ja. Ja, det kanske de har gjort. Du är special som fan det. Ja. Ja, men då kanske vi får blöta ihop en ikväll då. Jag har en bakre kardan där, men vill jag göra en främre för att få in i, ja, vad heter det, stödlager. Mm. Och det tror jag inte jag har någonting. Här i alla fall. Ja, ja. Det är fredag idag. Klockan är 29. Inte på morgonen eller om du trodde det. Det blir nattmäck det här. Nu ska vi försöka riva igång den, så får vi se hur vi löser resten. Men ni får hänga med. Vi lär oss nya saker. Det är ingen dålig anordning till kopplingen. Sitter på högersidan. Dra lite rör över. Lossna. Jag vet inte, jag drog ett fel av det. Som en käftsmäll. Vet, kabeln är från 945 och passar säkert in i den där. Garanterat. Och så har du pedal och allting där. Fan, fint. Den behöver luftas i vilket fall, så det spelar ingen roll. Eller? Jo. Nej. Jo. Vadå? På liket där ute. Jaha, du menar att du ska sno grejer? Ja. Vi lägger ut på den årliga rondellhänget. Jag har inte tagit någon från den, det är bara fästet i kyrväska, tror jag. Borra bort från karass. Suttit den främre hörna då? Ja, det finns ju mycket justerman på 7-fars. 9-fars. Då skulle nog fan vi köra gängtappen där först. Samma bottenplatta som en VV Beetle. Men det har ju gängtapp på bultarna. De är ju skårade. De ska få ut massa bröte. När man lägger av. Ja, det där är ju till dit under. Ja, det är bara två. Det ser inte jättegatt ut här eller? Men det kommer smöra på bra där, ska vi se. Jag vet inte om jag törs det här. Den kom väl en bit? Det var ju första gängen. Hör du? Ja. Det här är jävla rätt antese. Det var en klar. Det smörjer ju på bra det här. Jo. Fan. Ska den här bara ligga och vil här då? Är det bara bultar det här i? Ligga och vil? Ligga och vil. Det var två muttar eller skruvar under för mig. Yes. Jag ser inte ett skit. Det är kanske? Vad fan gör du degen? Håller på PO. Nej. Vi behöver hjälp nu. Ja, vi ska få start på nu. Hur gör man? Det är bara att stoppa in lite diesel och starta det.
Ja, han behöver ingenting, eller? Det är bara att köra gnugga runt alltså. Ja, ja. Vad dålig täckning det är. Det är ju ingen succé på vloggen här nu. Men det är inte jag som har dålig täckning, eller? Men det är fullt åt mig, står det. Det är för fan wifi är det. Wifi? Ja, ja. Om vi dricker i lite diesel och sen starten då så kör vi. Vad är det för bil då? Nej, 960. Du som ska åka eller? Ja, vi får ju se. Jag inte kör du ikväll eller? Men det jäveln håller ju på med D24. Han är inte vuxen nog än för det där. Ja, vi provar då. Hej då. Hej då. Har ingen jord till motorn, har jag ingen. Det kan inte spela. Nej, men haka på den där då. För den sitter väl på bulten där bakom foten. Jo, men jag har ju inne balken. Ja. Men jag har ingen på motorn. Nej, men sätt den där på motorn då, så den andra änden på batteriet. Eller tvärsom. Ja. Fan, ska jag sätta den här då? Här. Ja, det var det där. Nu borde du... Nej, inte den där jäveln då. Är det ett stift någonstans? Ja, säkert. Försök nummer två, det är att riva runt motorn. Nu ska vi känna om det är något sug här då. Är det? Lite till. Inte ett skit. Det var inte så bra. Varför inte det då? Har vi kopplat tvärsom då? Men det kan ju inte gå ut härifrån. Nej, jag tycker inte det. Den här går ju... Nu ska han starta med nu. Jag vet inte. Jag vet inte fan inte jag eller. Ska vi gå och sitta på bilen när han rusar? När han rusar också. Ja. Han matar ju på er då. Suger jag någonting eller? Om du droppar din natur då? Mm. Stäpp ner den då. Sä på laddaren, tror jag. Det är ju typ fullt i ledningen nu. Men kommer, vad var den här till? Jag vet inte. Oh! Han kommer ju! Nej! Fan vad skakar! Ja, nu! Jag måste vara fel! Fan vad gör! Fan vad du äter! Nu suger jag med! Det här är ju inte skit! Köra torsk igen. Då var den här i luftas igen.
fick jag suga i sig redan. Nej, för fan, vi måste... Nej, det går ju. Oh. Returen går ju ner till tanken nu. Jag bara fyller på det. Ja. Han går. Vilken jävla ställning. Jag kommer ju spyr ut rätt upp det. Det går inte alls där. Det här då. Eller bara kapar han rätt av, för tror man behöver den egentligen? Ja, kylen lär ju vila på den där. Jo, men det räcker med att fästra i det bort, eller? Där. Mm. Jag kan prova kapa av den först lite, får vi se. Fan är han då, där. Jag var ännu en Volvo förstörd. Det var bra det. Gött sprut nu. Har du något av det sämre jag gjort det? Det ser ju för fan factory ut ju. Va? Det ser ju factory ut. Typ. Det är bara så att man inte tar det där. Fan är det? Det är lugnt nu. Det känns det allt då? Jag vet inte. Vet du inte? Gå in i ett nytt kapitel. Bye bye, DG4. Ja, typ. Here we come, Mercedes. Va? Here we come, Mercedes. Yeah. Yes. Så nu är det inte mycket kvar på den här bilen. Det var precis de sista vattenslangarna. Så det som är kvar är gasfajer, sätta i växelspaken och en kardan. Sen är det bara åk. Det är bara det som är kvar. Ja, typ. Sjukt att vi egentligen inte kapplar in någonting. Nej. Det enda vi har haft i det är ström till startmotorn. Och generatorn. Och generatorn. Det är det enda vi har gjort. Ja. Så de behöver inte någonting de här. Men det vore kul att hitta tillslaget i den här handsken. Så vi kan dra den kabeln till starten så det funkar på nyckeln. Det borde ju kunna gå och vri på nyckeln och mät bara. Ja, så det är väl den kabeln då. Växelspak. Just det. Kopplingspedal. Mm. Och kardan. Såklart. Quick fix. Ja, tyvärr gick vi bet. Nu ger vi upp. Missionata. Vad säger du? Jag såg en mission. Ja, det var inte så king det här. Nästan, ja. Det saknas ju alltid något. Så vi behöver förlänga en kardan 10 cm. Sen så, kanske. Få på en lykta och några blinkers och en grill. Så det var ingen provtur tyvärr. Men det är som det är. Kanske får jag en comeback med den här. Det står nu och burn eller någonting. Det verkar jag med, tror du. Ja, just det. Det är det. Jag glömde bort att det var Mersa spis. Sug. Five cylinders. Yes, insert Snapchat. Man kan hälsa Stuffe. Den dagen har blivit vuxen, då får han en cylinder till. Nej, men det är som det är. Men vi fick ihop någonting i alla fall. Så nu ska han här hem till Stuffmeister igen. Du är lite som Stifler i American Pie. Tack för den här videon. Hoppas ni tyckte den var någorlunda underhållande. Det är bara klämma på, kära nu. Yes. Men tack för den här videon. 20% på Revline hela november ut. Och sen hörs vi nästa. För nu ska vi in med en roligare bil. Hej. Hej.